man övergav väl liksom cykeltanken där ungefär på 30-talet och sånt. Och där cykel helt enkelt inte blev en del i planeringen. När man byggde blev det istället ut efter att man färdades antingen med kollektivtrafik eller med bil. Och cykel, det var något man gjorde, skulle separeras väldigt mycket. Man höll det lokalt inom bostadsområden, och det var kanske framförallt något som barn höll på med. Det förändras ju långsamt kan man väl säga, hela tiden. Men tanken är just att cykel måste få en plats på ett annat sätt. Det här har ju pågått ganska länge, det här projektet, i lite olika stadier och skeden. Men cykel har ju fått större och större plats i det. Till exempel så är det under hela det här ganska komplicerade tekniska bygget där man river delar liksom i olika skeden och bygger upp nya. Så du ska kunna passera med cykel hela tiden. Kunskapen om att cykla har ju ökat väldigt mycket. Dels så tar vi lärdom av alla de som cyklar och har dialoger såklart. Sen är vi även som planerare, så är det många som cyklar och har kunskap praktiskt hur det liksom fungerar och vilka brister som finns. Till exempel nya gångcykelbron som går parallellt med tunnelbanebron. Det är en sån, att bygga en sån ny sträckning hade man aldrig tänkt på förut. Vi har en begränsat utrymme mellan de olika trafikslagen. Hur kan man jobba med att faktiskt prioritera om gatutrymmet? Om jag fick bestämma så skulle jag ta bort biltrafik på fria gator och enbart ha cyklister och kollektivtrafik. Jag skulle vilja att fler cyklade, att cykelbanorna blev ännu bredare och biltrafiken minskade. Hela västvärlden, städer liknande Stockholm, jobbar ju på det här sättet. Så att det är inget unikt för Stockholms stad att driva den här typen av policyer och liksom cykelpolitik. Så att det, så vi hakar ju på vad som händer och gärna vill mer än haka på. Vi vill gärna, världsledande kanske var att sticka ut hakan, men vi vill gärna ligga så långt fram det bara går.